tack för tillfället att tala till alla svenskar i Michigan. Mitt namn är Bo Andersson. Idag är jag vd för Yazaki i Nordamerika och Europa, Afrika. Absolut ser jag en framtid för bilindustrin i Michigan. Bilindustrin har varit den drivande kraften i Michigan för över 100 år och det kommer fortsätta. Ser jag förändringar, absolut. Men jag är optimist. Tack. Okej. Okay.